kom ju hit, det är ju ruggigt stort, eller bra startfält, hårda startfält med moderna bilar, och min bil är ju ganska gammal. Så att jag sa, vi får hit och ha roligt och åka två kval och se hur långt det räcker. Och då kom vi in på en åttonde plats i finalen. Och nu i första finalen och körde vi kanonbra. Vi bättrade ju med en och en halv sekund. Nej, det är roligt. Bilen funkar perfekt. Ja, jag är då co-driver här till pappa. Och här är mitt notblock. Jag vet inte om jag gör rätt eller fel, men så här ser det ut. Det var ju först vänster. Och sen är det ju graderat från 1 till 6 då. Där 1 är jättesnävt och 6 är ganska svagt. Och sen är det avstånd och ja, lite så här. Över krön och lite sådär. Så jag tror att det här är ganska enkla noter. Det finns mer folk som har mer information i dem. Men i och med att jag har också pass lite så kör vi ganska enkelt. Ja, men det är skitkul att få åka. Man åker inte så mycket, men de här få gångerna man får göra det, så det är kul. Nej, men om man tar en sån här gammal bil så är det skiljer lite grann mot, för om du tittar här vid tälten av bredvid, där det är, jag vet inte hur många nya bilar det är. Och det skiljer ett par miljoner i inköp av bil. Och sen ska det ju underhållas och drivas och ja, allt är hela biten. Så det är stor skillnad på bilar. Det är det. Det är bara kalla fakta. Men vi gör så gott vi kan med det medel vi har. Känslan utifrån var, och det är riktigt, det var precis det som hände. Hur var känslan från högersidan?